Jag älskar folkfest. Därför säger jag, välkommen till Härlig är jorden. Det är den 9 september i år i Falun. Och det är stor fest. För vet du, folkkyrka, det handlar om alla människor. Har ett uppdrag till hela skapelsen. Så folkkyrkan, den uttrycker sig genom folkfest. Därför blir det här en folkkyrkodag. Välkommen, härlig är jorden.